Inom 7 år planerar politiker att höja pensionsåldern till 67 år. Är det rimligt att pensionsåldern kommer höjas? Jag tycker inte det. Man har ändå fått jobba till 65 och då tycker jag att man förtjänar att njuta. Ja, men det tycker jag eftersom vi lever längre och längre. För vissa yrkesgrupper kan det vara det. Vilka yrkesgrupper tänker du då på? Skrivbordsarbetare. Jag tycker väl att pensionsåldern ska vara kvar vid 65. Jag tycker att man har jobbat så pass länge liksom, och så tycker jag att man förtjänar att gå i pension i den åldern och att man ska kunna klara sig också. Ingenjörer, arkitekter, liknande, där det inte är så fysiskt tufft arbete, då kan man orka sitta vid ett skrivbord. I detta fallet så kommer det gälla för alla. Det kommer inte ta några hänsyn. Är det ändå okej att jobba till 67? Ja, men det tycker jag. Nej, jag tycker det är helt fel. För idag finns det så många som har fysiska arbeten. De kommer aldrig jobba med ett fysiskt arbete till de är 67. Jag skulle gärna pensionera mig när vi är 60. Ja, jag är lite mer för att... men jag vet inte, jobba hårdare under en tid och sen få liksom njuta av livet tidigare, men ja, det är min personliga. De människor som har tunga jobb, fysiska jobb, hur ska de klara av att jobba till 67 ifall kropparna är utslitna? Det kan jag inte svara på, det måste politikerna hantera. Men jag tycker det är rimligt att väldigt många kan klara av att jobba mycket längre och ska ha möjlighet att kunna göra det också. Jag tror det kommer hända med de män och kvinnor som har ett fysiskt tungt arbete och måste jobba 2 år extra? Ja, förslitningsskador? Ja, mer förslitningsskador, mer kostnad för samhället på grund av det. Mm. Det är vad jag tror. Nej, 67 känns helt fel väg att gå. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.